Ja, då var det äntligen dags för lite matcher igen, Challe Karlberg. Om vi börjar med träningsveckan här efter debaclet i Växjö, får man ändå säga. Hur har veckan varit här för er? Ja, men det har varit bra tycker jag. Vi har gått igenom Växjö-matchen och pratat igenom den lite grann. Och tittat på lite video och försökt korrigera lite saker. Vi har gjort mycket bra här på slutet. Så en plump, en rejäl plump får vi liksom... Ja, det rann ju iväg, det är lite synd tycker jag. Det stör mig lite grann, men jag tror att det är en engångsföreteelse. Jag tror inte att det kommer hända något mer. Vad i spelet var det som inte fungerade? Många har ju pratat om inställning, det mentala, men vad i spelet var det som inte funkade? Ja, men det dyker upp såna där matcher ibland då, även om man inte vill det. Vi har ju gått så jäkla bra på slut, så jag tycker det är liksom, om man går ner 2-4% varje kille, liksom, det blir rätt mycket i det stora hela. Sen, ja, de fick bra utdelning också. Det var individuella misstag och lite sådana saker som störde oss, som vi inte haft tidigare. Så vi ska försöka hitta tillbaka till våra grunder här. Och fokus då på träningarna så här långt den här veckan, vart har det legat? Ja, men det har varit lite noggrannheten och lite den här tävlingsinstinkten, liksom, att få upp den och lite fart i grejerna också, så att vi inte bromsar in i situationen. Och har grabbarna svarat bra på det hela? Ja, men det tycker jag. Det har de gjort hela året, måste jag säga. Det är ett bra gäng. Vi har kul ihop och sådär. Men det gäller liksom, man får inte glömma vad som är ett framgång heller. Och det är lite sådana grejer vi har tryckt på. Och nu lämnar ni Dalarna och Leksand redan på onsdag för att ta er an Linköping borta på torsdagen. Tankar inför matchen där? Jäkligt kul med tanke på vad som hände där sist då. Att visa upp oss på ett bra sätt tycker jag. Så det ska bli spännande att se hur vi ser ut när matchen startar. Jag är inte orolig för det, men... ändå liksom lite, fan, vi ska vara bra, det är liksom tanken tycker jag. De har ju exakt samma typ av match, så de har nog tänkt lite grann som vi har gjort. Sen har vi, som vi har gjort sista 3-4 månader, bara fokuserat på våra egna grejer och det blir det liksom inga annat imorgon. Vi har tittat lite på dem, vad vi har varit lyckosamma mot här hemma sist. Jag tycker det var en jättebra match, släppte lite onödigt in dem i matchen kanske, men överlag gjorde vi en jättebra match. Så vi har försökt ta med det bästa därifrån. Och när pucken väl släpps, vad vill du framförallt se från grabbarna? Nej, men att man är på liksom. Inte hamnar in och att vi backar hem och lite försiktiga. Så, utan spela liksom som vi har gjort, bra värderingar och sen lite mer attack på mål tycker jag.